äventyr. Äventyr. Kan vi bara flytta in våra sängar och sånt först? Nu har vi väggar för en gångs skull. Och halvfärdigt golv. Vart är golvet? Du får den sidan, jag tar den sidan. Okej. Ja, men jag vill svara nere i golvet. Ja, men äventyr. Ja, och innan det så... Jag har en sak jag måste göra här. Oh. Man måste vara snygg när man går på äventyr. Mm-hmm. Ska bara bli lite extra snygg här. Yeah. Ja. Ja. Oh my god. Ja. Nice. Är något vi borde ta med oss på äventyr eller? Det är väl din häst om något annars. Ja. Vet vi vart vi bor? Ja, vad krävs för att sätta en kompass? Det är lodestone, det kan jag inte fixa. Ja, nej. Riktningen, så vi har en kompass. Ja, jag gör en kompass här. Vänta, kan vi en karta då? Och det roliga med dock är att det finns ju två kartor. Vänta, va? Jag vet inte riktigt vad det är för kartor, men det finns två. Jag har fått en massa kommentarer tidigare. Vadå? Vänta, du har empty map och empty loki. Vad var det själva? Dör du redan med hästen? Jag har sett det. Alltså, Bedrock har lite delay på impuls när jag kommer till hästar och sånt. Eller den, så här, den smoothar movement, så det är lite svårt. Jag hoppas att vi hittar ett skepp idag, för att jag vill definitivt ett skepp. Skepp. Vi har sett så många av dem, vi har inte gått in i något av dem. Yeah. Den trident här. Oh my god, inte igen. Oh my god, vi får en andra chans här. Kom se. Aj, nej, jag kommer typ inte. Jag fick bara en koppring. Oh, jag fick den! Oh my god! Jag fick en trident! God, vad cool du är! Oh my god! Du vill bara se! Vänta, är det bara normal? Nej, eller är det så här skogshund? Jag vet inte. Det måste vara skogshund. Nej, varför attackerar du? Hallå, lugna ner dig. Du bara skaffar en hund först och gör det och slå mig. What the heck? Det är så förlåst den. Nej. Oh my god. Va? Jag tror vi får lämna den här. Alltså. Vad jag gjorde den? Jag ser någonting ditåt. Det var som en liten flotte i sig också. Ja, men den flotten är en separat sak, för det är en wandering trader på den. Oh my god, vi ska ta med våra emeralder. Vi hoppas att det inte säljer något bra. Ja, men det är bara aska. Det är skräp. Ja, det är skräp. Jag tar med mig den där. Oj, aj. Oj, skjuter de. Pirater. Aj! Nice. Oj. Och det är massa mat här. Massa mat? Ja, just man kan ju spamma. Jag glömde bort den. Aj. Lite mat. Oh my god, jag tror att det är en skatt här borta. Breaking 3 på den du. Loyalty, det kan ju på trident för att få nog med emeralder. Jag vet inte, om du tar allt vete så kan du göra bröd sen. Mamma, 36 bitar bröd. Tackar. Oh my god, vad gott. Men det finns ingen sån här kapitensrum. Kanske. Här borta. Där inne. Oh my god. Man har en cartography table. Ja, varför inte? Ja. Utom vi kan göra sängar över här förresten så vi kan sova på vägen. Smart. Och det är en snubbe där. En snubbe där? Eller vänta, va? Jag tyckte jag såg den på vad andra seglet. Vad snackar de om? Ja, men det är kolonikarna här nere. What? Det är ingen här. Vad snackar du om? Oh my god. Det var snubbe där. Oh my god. Det är snubbe där. Va? Jag vet inte vad det skulle vara. Vad snackar du om? Det är ingen där. Jo då. Det är ingen där. Jag står på seglet någonstans. Där! Jag tänkte i alla fall vara bara att så här, nu har vi plundrat där så att... Ja. Bränn ner skapet. Yeah. Oj. Vad har du gjort? Oh my god. Och så är det stjärnfall i himlen också. Hoppa ombord. Vad fint skepp. Ja då. Jag ser till trident snubbe. Den droppar trident. What? Den droppar en. Alltså, okej, vi sticker. Bedrock är galet. Varför är det så många skepp? De har värsta partyt här ju. Och det här är bara mängder av mat. What the heck? Alltså... Din getaway-båt är redo. Vi är lite farligare än plundrarna. Ja, de är inte så stor fara till oss. Där. Ja, det är lite emeralder dock. Oj, nu börjar jag brinna här. Där kommer en med. Oh my god. Oj, här var det många. Ja, exakt. Oh my god. Jag har ett hjärta. Kör. Oh my god. Vad satt en bil. Det är slott. Oh my god. Ja, vi måste dit. Ja. Hoppas det finns loot i alla fall.
Det stämmer att i mods och sånt gör de alltid ruiner som är helt tomma. Spanner. Spindel. Nice. Här är en kista. Diamond armor. Du kan ta järnsvärdet där. Och en name tag till. Du kan ta järnsvärdet. What the heck är där borta? Det värsta carnival-grejen. Det värsta liksom tälten och allting. Va? Oh my god. Va? Mot toppen. Visste du att spiraltrappor? De var designade för combat. Ja, jag har sett den grejen, ja. Yeah, oh my god. Det är coolt. Ja, det här är en liten grej, men det är ändå så här, det makes sense. Ja, de har ändå liksom tänkt igenom. Ja, här. Trätrappa. Nice. Och till spaner sklett här. Meraller. Det påminner om, har du kört Crazy Craft? Nej. Det var säkert en modpack, men det finns säkert i andra modpacks jag har kört. Det fanns så här ton, mobbton liksom. Oh my god! Det är sånt där! Det var ju totem där. Ja. Oh my god, vad dödar den? Det var sjukt, jag fick panik. Jag såg han stå där och så visste varmen och bara, magi, nu kommer du. Oh my god. Är det växa där uppe? Oh my, nej. Det var en kvar som hade gömt sig som puttade ner mig. Jag hade totemet i mitt inventory. Nej. Men du såg bort alla spawners. Ja, exakt. Oh my god. Nej, jag kommer dö. Nej, nej. Du kan ju också dö. Ta totemen någonting. Ta totemen. Jag har inte den. Oh my god. För annars kan... What the heck? Nej! Det kom en hårdglider bakifrån. Oh my god. Wow. Oh nej, vart är vi nu? Oh my god. Vi har väl typ inget annat val än att försöka hitta tillbaka? Var väl en båt här borta? Ja. Eller var det... Eller? Det kan ha varit typ över åt andra hållet. Men det finns säkert någon. Jag vill minnas väldigt väl att det fanns en båt här. Sällan det finns en wandering tree på varje flotte. Har båten åkt iväg eller något? Eller vart är den? Det var ju en båt nära byn här ju. Där har vi en båt i alla fall. Men vad hände med båten? Jag vet inte om de kunde styra båten och åka iväg. Jag lovar, här har jag videobevis från förra episoden. Där det var ett skepp vid den här byn. Den är inte där längre. Oh god. Jag kan försöka komma och hugga sönder. Oh my god. Hur dödade de sig? Oh my god. What? Vi ser ändå en bra titel man kan dra på det här. Förlorar allt. Eller det här fick inte hända. Pum, pum. Mitt största misstag i Minecraft. Ibland går jag en stor misstag. Ja, hem, ljuva hem. Yeah. Utan häst och utan våra saker. Vad är det jag ser? Oh my god. Vad är det jag ser? Vad är det taskigt? Kommer typ lite av våra saker tillbaka. Men jag har lite armor, vi har lite mat och järnsaker. Så ska vi till Nether, eller hur? Ja. Yeah. Men det gör vi i nästa video, eller hur? Ja. Yeah. Hej då.